Finns klara taxa. Ja, taxa. Ja, taxa. Jag ska bara slå in CK-siffrorna så är jag klar. Yes, jag är klar. Jag skulle nästan rekommendera att du reverserar till banänden. Ja, nej, jag vänder där borta. Okej. Okay. Ja, just det. Vi står bara två stycken här, så vi kan köra det. Åh, fan. Tänkte att det bara kanske blir lite trångt med två där borta. Jag har redan börjat ut lite. Hej då till gamla Bettan. De flyger väl hem, men bra att du har fungerande fiber, Pia-flickan. Det var lite tråkigt med förra gången. Okej, det här kommer bli jätteknepigt. Jag tror att jag helt enkelt svänger innan Airfix och sen så reverserar jag in på min slott, helt enkelt. Du gasar inte Airfix. Jag säger igen, håll positionen utan att gasa, för jag kommer vara i din väg. Ja, jag ställde mig så långt bak som möjligt. Då slår vi i backen. Meep, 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 meep. Alltså, hur blir det här uppställningen på banan? Det blir ju skillnad, alltså. Trångt för er också. Alltså, jag tror inte de har det så här trångt i och för sig. Hur ser ut med avståndet? Ja, en bit kvar. Jag menade avståndet till dig. Ja, det är lugnt. Var fan står ni? Sen står du på lilla. Lilla Tamb. Läste du inte briefingen? Du kan bära lite till om du vill. Okej, ja. Jag är klar. Du vad heter det? Gippy, just det. Du kommer ut bakom. Du kan ju svänga lite höger och så sen vända vänster. Vi väntar väl in härskapet då, så att de är klara också. Ja, vi står på banan. Ja, fast vi ska ju försöka starta någorlunda samtidigt också. Ja, ja. Jag tänkte jag startar på zon 2. Jag har fått att du startar zon 2. Ja, vi måste ha zon 3. Så får du använda... Eller ja, förresten, play that. Jag kör 3. Så är det everyone for himself till ställan in. Bekastet. Jag startar med några sekunders mellanrum också, så att vi har lite sidled att arbeta med. Ja, Kipp är redo. Jag är klar. Jag visst är redo. Lägg en av. Jävlar, det var ljus. Ja, då drar ni lite grann kanske. Okej, okay, hitta mellanläge då. 3, 2, 1. Ja, då kör vi också, eller? Yes. Okej, gott drag. Ja, så går det. Den som åker i vattnet får bjuda på smörgåstårtan. Det är jag och flyger in i Airfix Gateway. Notera. Ställ upp. Kom ihåg att inte flyga över 350 meter. Nej, jag ligger på 50 meter. Jag säger det till alla, inte bara till vår store ledare. Ställ in. Jag går på zon 1. Zon 2. Jag går upp till 550. Ja. Vilken bana tar du förresten? Eftersom vi tar startbanorna, vilken bana? Banar du? Ja, jag kommer väl in för lagom höger om vi ligger, eller? Yes, men då tar jag vänster så tar du höger. Oj.
5 mil till brytpunkt. Det där också med att hålla lite. Fartyg, klockan 12. Jag hoppas kaptenen inte tillhör de Bastak-lojala bara. I sådana fall så kanske han ringer sina pullar. Vore tråkigt. Shuri ligger på 0,66. Jag är 0,69. Den här, en lång, dammen stadig accelerering. Den ligger på 730 km i timmen ungefär, 0,60. Ligger maktläckt. Mm. Det är samma här. Utan vi försöker vi göra en run in typ 0809 något. Och så 100. Inte över på 100, inte under 150. Nej, jag fattar. Jag försöker matcha med dig så gott det går. Belysning klockan 12, okänt ursprung. Jag har hamnat lite på efterkälken, men det är inte något problem, utan det är någonting jag kan dra igen. Lite. Vem är det som är i det andra? Jag preppar. Vem är det som är i det andra gruppen? Ja, det är jag. Okej, okay, jag är Nakwai på väg lite upp på din högtida. Så att vi har fått självlysande vapors. Det är ja. Just det, jag kanske inte borde säga detta, men bara nödvändig belysning i den mån ni tycker den är nödvändig. Skip, check ner. Bannom om det inte är ett fartyg klockan 12 för dig, Airfix. Är det landar. Okej. Okay. Ah, det var en kuststad. Vi får gå upp lite på höjd här för att... Yes, jag ligger säkert till. Trodde jag, men... Naja. Ingen fara på taket. Brytpunkt 2. Kilometer till ett land. Fart 06,7. Ja, jag ligger på 700 kilometer. Jag ligger precis bredvid dig nu och vi verkar passera igenom lite regn och dis också. Så. Jag har råkat overtaka, men jag saktar in lite. Det är ändå inte så där jättebråttom tills dess att vi har kommit fram till brytpunkt. Jag drog upp gas, så jag fattar väl förbi dig nu. Yes, jag ska se till att gå ner lite också. Jag ligger för högt upp. Yes, jag går upp till max släkt jag med oss. Så borde vi
borde det klaffa. 10 kilometer. Just, går det för andra roten? 5 kilometer till ettan. Passerar, ja, vad är det? Den andra ön. Ja, den andra ön är precis. Uppfattat. Det var nattens goda nyheter. Så, då svänger vi mot. Det är antagligen för att jag och Airfix är så nära nu. Det är massor av belysning. Yes. Vad ni än gör, träffa inte den civila befolkningen på Kish. Det är allt. Klart. Det är tänk på att kartan. Din målpunkt nu kommer visa den vänstra banan, Airfix. Yes. Men jag går på banbelysningen. Jag går på vänster bana. Zon 2 eller 3? Jag har zon 1 tillfället. Jag är 1000 km i timmen. Okej, okay, jag kör också zon 1. Okej, okay, vi kan öka till 1 också. Eller inte riktigt än. Jag försöker fortfarande avgöra vad som är, vilken av lyserna där framme som är banan bara, men... Där, jag har den. Jag har banan. Jag har också banan. Jag har också radar klockan 1. Fan vad mycket fina ljus det är där framme, det är som ett tivoli. Höghus klockan 12, höghus klockan 12. Yes. Jag går upp. Eldledningsradar, jag säger det igen, eldledningsradar klockan 1. Vi väcker folk i civilbefolkningen nu, men det får de fan med tåla. Nej, jag går på zon 1 nu, känner jag. Bomber iväg! Flygplan på banan! Flygplan på banan! Färre flygplan på banan! Shooter bryter vänster, bort från målområdet. Shooter kommer gå full fart mot B4. Navigering på igen och jag ligger nog lite högre än vad jag egentligen borde, men... Ja, inte jag. Vad hände? Jag hade lite problem med hästet, jag gick i backen. Ja, för att jag ser andra roten komma in. Lycka till, grabbar! Tack så mycket. Fan, har vi kollat QF igen på... Vad är det för luftryck? 3889. 49. Jag trodde jag var högre än vad jag var. Jag trodde jag hade stigit en jädra massa efter bombanfallet. Så jag försökte komma ner och såg jag inte riktigt vad jag hade för höjd. Så. Okay, jag tror jag ligger höger, så man kan sikta höger på det. Jag tror jag vågar köra lite höjdhållning här så att jag kan inspektera ert anfall. Har sänkt siktet, lagt över till luftdata. Jävla starta här också. Ja, jag lossar någonting också. Radar klockan 1. Fan vad mörkt det är, jag ser inte. Dimmigt om inte annat. 5 kilometer, där ska vi se. Okay. Växan ligger vettigt mot plattan till. Jag går höger till plattan. Var försiktig så att ni inte krockar med varandra bara.
ser ingenting på plattan, däremot. Fäller. Nej, jag är för lågt. Jag var för lågt, satan. Last eld, go. Jag kommer under 90 meter, eller under 100 meter. Jag går om, ni kan fortsätta för kassen. Åh, full träff från Skippy! Oh. Skippy får en jäkla full träff där alltså. Jag träffar. Skippy vänder honom emot. Bästa jävla träffarna, Skippy. Tack så mycket. Det här såg vackert ut. Kör på väg mot B4. Skippa oss väg mot B4. Kom här. Jag har ett nytt anfall. Får en radar som tittar på mig på min klockan 6. Alltså Skippys sekundära explosion där, det är den vackra alltså. Ni har flygplan på väg ut på banan. Frågan är om de kan starta. Jag tror inte det, men de står där på banan i alla fall. Fyra. Allt beror på huruvida de tycker att Airfix har saboterat deras chanser att starta eller inte. Jag försökte sätta bomberna en bit in på banan så att inte hade liksom typ var banan kvar. Vi har ju båda kratrat banan rätt ordentligt, ja. Jag kan ju säga så här att med båda startbanorna och plattan så ur funktion så har vi i alla fall gjort ett bra jobb. Tror du är 5 mil från B4. Kom ihåg att ni inte ska till det ställe ni startade ifrån, utan vi sticker hem till hemmabasen. Hemmabasen, fattat. Uppdragsförhör. Vilken flygplanstyp är det ni inte ska skjuta på? MiG. Stämmer bra. Deep Blue. Shooter tror han ser land. Eller rätt sagt, jag ser ljusen från land, men mer specifikt så tror jag att jag ser en landmassa framför mig. I sådana fall så stämmer det bra in med navigeringen att jag närmar mig brytpunkt 4. Och andra roten går det bra för, hoppas jag. Jag är på väg hemåt. 7 mil från brytpunkten. Gott så. 10 mil. Jag kan i alla fall bekräfta att MiG-29 är i sin patrullbana och passerar Lilla Tamb. Ut. Så länge ni kommer dit bort så är ni säkra. Radarkänning med klockan 7. Den upphörde precis. Jag tänkte säga brytpunkten, men det stängde av.
da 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 da. Intensiv störsändning på kanalen. Erik, jag kände igen mig så mycket i det du sa. Det var ju precis samma sak som jag gjorde förra gången vi flög lågt. Alltså att man tror att man ligger betydligt högre, det är så sjukt det där. Alltså ligger du på 50 meter så är marginalerna till att ligga lägre än så, det vill säga på att ratta i vattnet, väldigt, väldigt. Så framförallt precis. På snabb fart. Det sista jag hann se var en lastbil. Jag tänkte, oj vad stor den är. Tjur passerar vad jag tror är Stora Tamb, i alla fall. Ja, det borde vara Stora Tamb. Det finns väl inte så mycket andra öar på den. Vi kör belysning, stadsbelysning till vänster. Det bör ju vara, ska se, kan det vara? Bandarlänge. Ja, det är Bandarlänge. Tjur kommer stå på navigeringsbelysning och vara identifierbar för alla och en var. Jag tror att radarsignalen jag plockade upp var helt enkelt förfrågningar från Stora Tams och batteri. Finns det någon hjälte i konflikten så är det Stora Tams och batteri alltså. Så, nu lyser jag som en julgran i nattmörkret. Piaflickan påminner om att det är Erik som köper smörgåstårtan. Nej, men alltså att vid en sån flygning att råka gå i marken är väldigt, väldigt lätt hänt. Oh ja. Jag har lagt upp... Repetera. Jag utför uppdraget. Ja, det gjorde du. Och fienden har inte startat från Kish, så uppenbarligen har det utförts väl. Sverige räknas ju inte bombade flygplan som luftseglare, annars hade jag kunnat till Koto räkna med en del. Skipp ju också för den delen. Och om vi ska börja skriva ut på nospartierna hur mycket vapen vi fällt, då kommer vi nog inte ha några nospartier kvar som inte är nedklottrande med allting vi missat genom månaden. Det är en väldigt intressant känsla att flyga i det här diset alltså. För du tappar rätt fort konceptet om vart du är. Nej, men du tappar konceptet för vart du är någonstans. Och det var mycket enklare när jag hade Airfix framför mig. För då var det liksom bara, okej, följ honom. Men nu så är det jag, navigeringssystemet, och hoppas på att det verkligen finns en landningsplats om 9 mil. Inte för att jag är dålig med bränsle, för det har jag inte. Ja, hit på att justera belysningen lite nu. Den patcha som fixar belysning ändrar allting så att alla utvecklarna behöver ändra belysningen lite nu. Mm. Generellt så sa jag att belysningen blir betydligt bättre nu. Just det är framförallt det här indirekta ljuset, det tänder ju radarskåpet just nu. Ja, jag drar ner radarn till absolut minimum. Ja, det är om ni testat F-14 så det ser ut som ett hus i Amsterdam. På tal om F-14, jag vet inte om du får prata om det här, så du får det bara säga att du inte får om det skulle vara så. Men hur kommer det sig att den inte kommer vara kompatibel med Supercarrier på release? Det har att göra med, alltså kan den fortfarande vara,
men det är att göra med att jag måste fixa på sin sida så att säga för att det ska passa med foten också. Det är svårare än så igen. Hoppningsvis hinner de till alltså direkt, men det är inte säkert. Det funkar direkt. Jag fick ju för sig intrycket att de hade försenat lite eftersom de inte vill släppa sitt carry på tågbomber igen. Jag tror de har rätt mycket att fixa med där. Vad jag har sett så kommer crewen med skynden att rysta. Men det är ett tecken från deras är min uppfattning att de gör försenat. Med tanke på vad de gjort tidigare. Finns det någon, apropå någonting helt annat, ljusinställning för EP då? Ska det finnas vad för? Jag kommer fan inte ihåg vad det heter, va? För mig en liten ratt någonstans, men jag kan inte svära på var den sitter och slår rakt av. Tror du det finns över land, 5 mil till. Just det, jag kom på att jag glömde ställa in AWACS-kanalen för folk. Men förhoppningsvis behöver ni inte lyssna på vad MiG-29 har för sig. In field, 1-2, inbound. Tjurar in över land i alla fall. Det var bara det här med att faktiskt hitta flygfältet också. Jag brukar inte vara bra på det när man ser allt. Så fan vet hur bra jag kommer att vara på det när man inte ser allt. Man går upp mot 500. Får vi köra... Det gör jag. Färgflyg den här... Lilla Tam. Om någon undrar. Jag har i alla fall ögon på ett större samhälle där, så det borde ligga rätt i enlighet med profetian. Eller snarare CK37, men sak samma. Jag fick passera okej. Alltså du passerade cachen precis, Airfix. Jag tror faktiskt att jag hinner inte kappa, för jag ser det 2 stycken på min klocka 10 typ. Se om jag kan komma nära den som ligger bekant och säga vem det var. Det är nog jag. Ser det. Ja, det är någon som passerar i land precis nu. Ja, det är nog jag. Jag ser att du ligger. Ungefär 60 meter tills T-händningsvarv typ. Jag vill inte tänka på vad ni kommer skribbla på mitt plan ifall det skulle visa sig att jag landar på fel flygfält här, men... Det jag ser C-130 på marken där, så det borde vara rätt ställe. Och jag flyger över ubåtar just nu, så sannoliken rätt ställe. Det enklaste sättet att veta om man landar på rätt bas eller inte, kolla efter ubåtarna och C-130. Lite Mustanger.
du lägga på Fina. Hon går landa med social distancing. Pyramid kvar. Skippa 35 meter kvar. Och jag har 40 kilometer kvar. Skippa visual på längs. Skriver på väg ner. In field, 2-1, inbound. Ornet sover. Vi viker av och sakta inåt. Final. In field, 1-1, inbound. Reversera. Reverseringen fungerar inte, jag går runt. Jag säger det igen, jag går runt. Oklart varför, men den vill inte slå in, och det märkte jag först när jag hade dragit på fullt för att på den. Du är för sent. Då är det för sent. Men som sagt, jag fick en touch and go istället. Du fattat. Jag kommer nu också i pattern här, så att... Det var det som var problemet. Antingen så hade jag inte dragit ur spaken, eller så hade spaken dragit in sig av någon anledning. Jag skulle gissa på att jag aldrig drog ut spaken till att börja med. Hulk-batteriet på lilla Tamber igång igen. Att de inte lär sig. Känns som att det borde vara generellt flygförbud för fienden nära lilla Tamber vid det här laget. Och där plockade en MiG-29 två till. Verkar som någonting tog sig upp i alla fall. Tror du på vägen? Eller är det någon annan som ligger bättre till i final? Jag ligger på final. Kills. Killsfinal. Jag ser någon framför mig. Jag följer till också, men jag har en bit kvar till svängen här. Nej, jag skipper komma in, så jag kap. Jag följer planet framför mig helt enkelt, förutsatt att planet inte precis beslöt sig för att gå runt. Går man i standardsväng länge och avvakta? Tror du går in mot banan? Vilken del av vårt final hade ni problem med? Nej, jag börjar titta efter dig så kommer jag in snett. Eller... Tror du på banan? Reverserar. Bekräftad reversering den här gången. Shooter av banan om 3. 2. 1. Shooter var nära på att komma lite för mycket av banan där, men... Det var mest på grund av lite för hög fart, lite för slarvig taxning. Men vi är A-OK nu. Banan är fri. Vision går in i finalsväng mot banan 27. Och det är tills en bit ut. Var det bara jag som landade med en spotloska i knogarna, eller? Ställ lite. Måste ju träna.
och tjatar på. Ska inte göra samma miss igen. Nej, framförallt inte nu när jag redan har gjort det åt dig en gång. Det är, om någon annan glömmer över tjatar nu så finns det ingen ursäkt. Tur svängning in på parkeringen. Skriper på final. Shooter har parkerat.